Hola! Hej hej! Mitt namn är Omar Rudberg och jag tänkte visa er runt. Du äger skolan. Känn ditt ansvar för arvet. Jag tror att ni kanske känner igen det från serien. Följ med mig! Fun fact. Innan vi ens började spela in säsong 1 så testade vi. Vi hade ett test. Jag, Edvin och hela kamerateamet och allihopa. Och då skulle vi bara testfilma och se hur det såg ut. Och då satt jag här och spelade på pianot. Och det var så här helt tomt här inne. Och Edvin stod där och såg söt ut. Här inne har vi flickornas och tjejernas matsal. Och emellan tagningar, när vi spelar in någonting i det rummet eller i andra matsalen där inne, så liksom står vi här och gör massa knäppa saker. Vi driver runt, skämtar. Det finns ett litet fikabord där som ni ser på andra sidan. Här är Skogsbacken. Vi alla grabbar har suttit här och ätit lunch och middagar i timmar. Om inte ni kan känna igen er här, då vet jag inte vad. Här spelade vi in vår första kyssscen, Simon och Wilhelm. Det var här de stod och det var här som det hände. Magin i avsnitt 2. Jag tänkte då visa er runt här inne på skolan lite. Så jag tänker att ni fänger mig in i vårt klassrum här. Här är vårt fina klassrum. Här har vi suttit och haft många lektioner som varit tråkiga och lite roliga också. Så här har vi varit en del. Ja, vad ska man säga om ett klassrum? Det är som det är, men det här är i alla fall rosa och fint. Så har vi en liten Malte här som blir fotad. Ja, vi ska inte störa för mycket då kanske. Men så annars så brukar vi spela lite innebandy och ha lite idrottslektioner. Och här har vi vårt fina bibliotek också. Där man kan låna böcker eller läsa böcker. Och om vi smygtittar in här så har vi ju då datorn där som någon läckte en video från som vi inte pratar om. Här har vi också kaféet. Som jag personligen inte spenderat så mycket tid i. För Liz fick inte vara här så mycket. Varmt välkomna, jag tänkte visa er på en liten tour bakom kulisserna. Häng på! Här inne är alltså det första rummet. Nu är det lite... Jag ser att det är någon som inte har bäddat sängen här inne. Men det är ingen som bor här längre. Men här inne bor Wilhelm första 3 avsnitten av säsong 1. Det är här han står och kramar sin storebror. Här har han drömt många drömmar om Simon. Och haft det bra. Men sen flyttar han härifrån. Kolla, dörren står på vid gavel. In till Wilhelms sovrum. Stig på. Det här är ett historiskt rum. Du vet, det är lite så här är det att bo som kronprins. Man har lite kavajer på galgarna. Lite dyra väskor i garderoberna. Så här. Jag tycker det är fint. Jag börjar känna mig lite hemma i det här rummet faktiskt. Vi ska in hit. Till Augusts rum. Men här har också hänt ganska sjuka grejer. Relationsdraman. Svek. Twister. Det har hänt här inne. Men också i säsong 2. Det är ganska roliga scener här inne om jag inte minns fel. Då är vi här i Slottsparken. Och nu har vi gått full circle. Vi börjar med att Omar visar runt er uppe på slottet. Nikita visar er inne på skolan. Jag har visat er elevhemmet. Jag hoppas att ni tyckte det var kul. Och missa inte säsong 2 av Young Royals. Se på säsong 2 nu. Alltså nu. Typ nu. Streama den. För att den är helt fenomenal. Puss och kram. Mwah.